Hessan, so Bruder Pierre-André heter jag, jag är en Dominikanbruder här i Lund i Skåne, superiör till vårt kloster och också i stiftet i Stockholms stift, ordförande för katolska ekumeniska nämnden. Jag sitter till och med på Sverige kristna råd. Jag måste säga att min kallelse som broder, som präst, föddes verkligen i det ekumeniska miljö. När jag bodde i England för nästan 10 år sedan var jag medlem i en baptistförsamling, även om jag uppfostrades som katolik. Mina föräldrar är katoliker och jag skulle säga hela min barndom och min uppfostring var i katolska kyrkan när jag bodde och arbetade i England. Jag hade tur att vara medlem i en baptistförsamling. Och tack vare dem, jag började verkligen älska Guds ord. Jag tillhörde en bibelstudiegrupp och jag hade en fantastisk pastor som verkligen visade oss hur Guds ord också kunde prata till vår vardagsliv. Jag kom ihåg, jag skulle säga, de första predikningar jag hörde av honom, det var om bok om Rut. Och det var verkligen spännande att det var första gången att jag hörde predika om Gamla testamentet i en kyrkan. Och så småningom verkligen min kärlek för Guds ord föddes. Och det ledde mig tillbaka till katolska kyrkan att svara på den här kallelsen att bli präst och broder i Dominikanorden. Och senare med den, jag skulle säga, ursprung i det ekumeniska arbetet när jag prästvigdes, det var verkligen viktigt för mig också att känna kyrkan på sin väg till enheten. Och jag träffade en grupp av munkar och nunnor, bröder och systrar som verkligen arbetar för kristen enhet. Inte så mycket genom att fundera över hur vi kan ena kyrkan, men att be för kristen enhet. Det är CIR, så det är en internationell samling av munkar och nunnor, bröder och systrar av olika kristna traditioner. Och jag blev ordförande och fortfarande är ordförande för den här föreningen. När jag kom i Sverige för 5 år sedan frågade biskopen mig om jag kunde också satsa på ekumenik här i stiftet. Jag var ganska fort engagerad här i Lund på Lund kristna råd och är nyligen vice ordförande i Lund kristna råd, och biskopen frågade mig om jag kunde arbeta för stiftet i det ekumeniska arbetet. Och det är någonting som jag gör verkligen gärna, för jag tror det är det viktigaste uppdrag man kan ha här i kyrkan. Och på min väg jag träffade folkliga rörelser. Jag måste erkänna, det var inte någonting som jag kände tidigare. Jag hade nästan aldrig hört pratad om Kara Lübeck och folkliga rörelser. Men genom mina kontakter jag upptäckte att det var faktiskt också en rörelse som var bredare än katolska kyrkan för att verkligen bidra till enheten, inte bara mellan kristna, men verkligen mellan människor. Och det är ganska intressant, för när jag var i Rom för en samling av ordnat av folkliga rörelser, det var också för religiösa munkar och nunnor och bröder och systrar. Det var också intressant att
jag behövde inte byta min kallelse, jag behövde inte byta min orden för att arbeta för kristen enhet. Att jag hade också en gåva som dominikan att ge tillbaka till kyrkan. Vad jag gör som ordförande för KEN, för Katolska Ekumeniska Nämnden, det är verkligen bara detta, att ta initiativ där jag finns, så verkligen i Lund, att uppmuntra mina kollegor och också katoliker att det finns någonting gott att träffa sina medbröder och systrar i andra kyrkor. Och också att berätta för vad jag upplever i andra kyrkosamfund, i andra traditioner, till biskopen och de som är intresserade av detta i stiftet. Så hur kan en synodal kyrka bidra till det ekumeniska samarbetet? Jag skulle säga att det finns ett verb som vi hör igen och igen och igen i hela Bibeln. Att lyssna. Lishmoa, det hebreiska verbet, eller akuo på grekiska, är verkligen ett verb som vi träffar igen och igen och igen i hela Bibeln. Ofta man pratar om en kyrka i dialog, men jag verkligen tror att vi skulle bli en kyrka som lyssnar på Gud och som lyssnar på varandra. En lyssnande kyrka. Och det är ganska intressant att vad Gud säger till oss, det är Shema Israel, det är lyssna på min son. Det är inte så mycket att prata först, det är verkligen att öppna våra öron, att lyssna på varandra. För när vi lyssnar på varandra, vad vi säger, det du har någonting viktigt och intressant att berätta för mig. Någonting som kan berika mig. Vi kan kalla också det receptiva ekumeniska arbetet eller gåva som ofta vi använder i kyrkan. Men jag tror det är mer än detta. Det är verkligen att lyssna. För när vi lyssnar, vi måste stoppa vad vi gör. Vi måste öppna oss själva för den andra. Och det är någonting som vi läser i den första testamentet, gamla testamentet, och sen någonting som vi upptäcker genom att följa Jesus Kristus. Så hur kan vi bidra? Så hur kan en synodal kyrka bidra till det ekumeniska samarbetet? Jag tror det är verkligen att lära hur vi kan lyssna på varandra. Inte bara vi kristna, men jag tror också det finns ett värde att lyssna på världen. Jag tror att världen har också någonting att säga till oss. Och det skulle börja där. Kan vi lyssna? Utan att döma först, eller att säga, men jag vet hur man ska bete sig, eller hur man ska tänka på. Men att, först jag kan öppna mina öron. Utifrån min erfarenhet av ekumeniskt arbete anser jag att vi behöver prioritera särskilt. Så som sagt, ofta i kyrkan vi använder och särskilt i det ekumeniska arbetet ett begrepp, receptiv ekumenism. Jag tror det är bra att det är en bra början att lyssna på varandra. Jag tror det är bra att upptäcka andras gåvor. Och det är verkligen någonting som jag uppskattar, att besöka mina medbröder och systrar. Och det är någonting som jag gör ganska regelbundet. Jag deltar nästan varje vecka i Svenska kyrkans mässa. Jag går ofta när jag firar inte mässan på söndagsmorgon, men jag firar på kvällen. Ofta jag går till Pingstkyrkan också för att delta i deras gudstjänster. Så det är någonting som jag verkligen uppskattar att göra, att delta i andras gudstjänster, för det berikar mitt andliga liv. Och det är någonting som vi kan lära av varandra, att det finns verkligen berikande att besöka varandra. Här i Lund jag har verkligen tur att samarbeta med en fantastisk kollega från Svenska kyrkan, Ingrid Noren Nilsson. Och vi började faktiskt nu nästan för ett år sedan en podcast tillsammans där vi samtalar om våra respektive evangelier, läsningar i Svenska kyrkan och katolska kyrkan. Och
Vi är två präster och vi lyssnar på varandra. Vi berättar hur vi skulle predika om detta, vad det betyder för oss. Och vi kom med ett nytt begrepp, medvandring ekumenik. För jag tror det viktigaste frågan, det är inte så mycket hur kan vi berikas av varandra, av våra olika gåvor som finns i våra kyrkor, men vad det betyder att bli Kristi lärjunge. Hur kan vi följa Jesus Kristus tillsammans? Så jag skulle säga verkligen det är detta man skulle prioritera. Vad det betyder idag att vara Kristi lärjunge. Hur kan vi följa Jesus Kristus? Och det är inte så mycket att vi måste följa en tradition. Det är att vi kommer från olika traditioner och vi måste följa Jesus Kristus. Och den modell det är verkligen lärjungarna i evangeliet. Jesus Kristus kallade 12 männen, plus faktiskt om vi läser Lukas evangeliet, det finns en stor mängd av lärjungarna som följde honom, till och med kvinnorna. Och alla hade sin egen karaktärsdrag, sin egen ursprung. Och om Jesus Kristus kallade en mängd av folk, det är verkligen för att säga att den Guds rike skulle behöva allas och inte bara ett sätt att vara lärjunge. Och jag tror det är verkligen detta man skulle fundera över, vad det betyder att vara Kristi lärjunge idag. Hur min tradition hjälper mig och hur våra traditioner kan hjälpa oss att följa Jesus Kristus. Så jag önskar er en trevlig träff, en bra möte och en berikande samtal. Tack så mycket för inbjudan. Hej!